Jag ber om ursäkt, men nu kör vi igång med ett intro. Som ni vet så börjar ju jag varje avsnitt med ett intro till podden. Oftast har jag någon idé som knyter an till filmens titel. Ibland är det lätt och ibland är det skitsvårt. När det är skitsvårt då gör jag alltid någon meta-grej som egentligen inte har någonting med någonting att göra. Och så kommer det bli när filmens titel är ett sista race. Hej välkomna till Tveksamt! Det här är ju filmpodden då vi ser på svensk film. Vi minns, men kanske har fel anledning. Det vet jag för jag heter Anders och med mig, som alltid, har jag Sebastian. Hallå! Mm. Jag var mitt i, i en, vad heter det när man, när man gör så här? Mannen med fingerpistolerna höll på att ladda dem. Ja, vad heter det? Att man gör? Det heter den här, fan jag är dålig på, på vapen du, alltså. Ja, du kan inte vara, det är tragiskt. Ja, det, det, är ligger, jobbigt, det ligger på tungan. Jag kanske jag kommer kanske komma på det under tiden att jag pratar. Men hej, ja, hej och hallå. Hej. Mm. Mm. Hur, hur, hur mås? Jo, det är, ju, uh, det, är ju, det är ju bra idag. Jag har varit och fått min sommarfrisering hos min barberare mm, Nils. Mm. Så att jag, jag känner mig sommarsnygg idag. Det tycker jag att du är också. Ja, mm. Det är därför för videopodden säger att jag fortfarande har på mig uh, min, uh, en skjorta. Mm. I vanliga fall när jag kommer hem så tar jag direkt av mig det man har på sig utomhus och tar på sig en uh, ful tisha. Men nu var jag typ såhär, nej nej, det här ska spelas in. Jag får ha skjortan. Jag noterar det. Att Sebastian har på sig någon typ av paddeltröja. Nej, det är faktiskt en löpartröja. Men jag har inte löpt, jag har bara kört ett yogapass. Men jag har inte hunnit in i duschen. Mm. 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 Så, är det, så du... är det. Vill du ha reda på min, min fitnessgrej jag gjorde idag om vi ska köra det här mm. sköna vad som har hänt senast? Mm. Jag går ju till gymmet nu för tiden på måndagar. Uh, onsdagar och fredagar. Helst runt 10 på morgonen. Mm. A för att jag är arbetslös och B för att då är det minst folk på gymmet. Kul om, om, om det också hade varit någonting som började på B som var B eftersom ja. A var arbetslös. Men ja. A. Mm. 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 Uh, och uh, skor ner, jag ska, det finns två våningar på ett gym. Bottenplan och källaren. Mm. Och källaren har de fria vikterna, vilket jag oftast håller mig borta från för att uh, jag uh, tycker det är tråkigt. Uh, men nu har jag börjat inse att det är skönare att göra typ så här Biceps och triceps grejer med fria vikter mm. för att maskinerna är obekväma mm. Det här ser jävla tråkigt. Ja, hur som helst Jag har min kollat mindre. Jag har kollat på youtube videos, jag vet hur man gör ja, Man ska sätta sig på en bänk och så ska man, ja sådär. Mm. Kommer jag ner Så jag ser jag att det är någon som inte har städat bort sina vikter från bänken som är ledig Nej. Irriterande. Går jag och sätter mig på den bänken och börjar köra mina grejer mm. Inser att det som har hänt är att killen som är på en maskin, typ så här Två, två maskiner bort, kör något typ av supersett ja. Och det är hans vikter. Mm. Och det som gör det här lite jobbigt är ju inte att, han har, det är drygt att han har tagit plats uh, på tre saker mm. när det inte finns så mycket plats. Mm. Men det är ju att det finns två bänkar nere i källaren. Och när jag kommer in och börjar, typ såhär, okej okay, det är bara den här bänken som är ledig, sätter mig. Då blir den andra bänken ledig. <laughs> så när han väl kommer, han bara, vad är grejen? Ja, ja, och då sitter jag ju redan och kör mina grejer så att han blir typ så här han flyttar sina vikter till den här andra bänken. Och jag är liksom typ så här man är ju helt inne i sin egen, man har hörlurar i och sådär. Mm. Och jag är typ så här det här är också en person som jag har sett här de senaste tre veckorna. Vi verkar ha ungefär samma tid. Och en del av mig är typ så här det är lite fult att du brer ut dig så här mm. mycket, jag är inte okej okay med det. Men nu är jag också personen som bara gick och satte sig på bänken när det fanns en annan ledig bänk. Jag tycker fortfarande att du har mer rätt än, än han. Eh, jag tycker också det. Även om jag kör sådana här såna stationer också, men då brukar jag liksom flytta, det, flytta den stationen så att det är tydligt det är så här, allting jag gör är i närheten ja. utav varandra här. Men det kanske inte går när man, om, man, om man kör det med, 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 med olika maskiner och sånt där. Nej, jag vill... Äh, mm. Mm. Eh, men, Hur som helst. Eh, ja, och, uh, Ångesten är real oavsett. Jag förstår, det. jag förstår det. Det är ungefär som min ångest inför min vecka som jag ska ha. Men det behöver vi inte prata om. Ja, eh, midsommar har varit. Hade du det bra? Ja, men det var eh, trevligt. Jag blev inte eh, och eh, Vi satt och picknickade i, på ett fält här i närheten och sen kom vi hem till mig och fortsatte ha trevligt. Mm, lagom full. Eh, Ja, mm. eh, det måste jag ändå säga. Jag var mm. ganska duktig på vad vara typ så här varannan vatten. Ja. Vilket var extra svårt för jag har blivit en hard seltzer kille nu. Oh. Mm. Va, vad innebär det rent praktiskt? Det innebär ju att köper du typ så här Koskenkorva uh, hard seltzer så mm. smakar det ju ungefär som Loka. Ja. Det är liksom det är ingen, det är ingen alkoholsmak. Så att den är bra på att släcka törsten förutom att den är 4,5 procent. Vilket inte är jättemycket. Men det blir mycket om man använder den för att släcka törsten. Mm, ja, men jag har också så. Särskilt nu på sommaren så, blir så jag köper jag mm. massa sådana här supersura alkoholbaserade. Som bara smakar som typ citron. Och, mm. och man, man bara dricker det och kallt för att man är törstig istället för att ta ett glas vatten. Mm. Det, det är kanske lite dumt. Ja, själv var jag faktiskt uppe i, i Dalarna, i Falun. Oj. Med, mm. med min, min syra och min mor och min fru. och mitt... Ja. Mitt eh, yngsta barn. Ja. Eh, dansade du då runt midsommarstången? Vi var i midsommarland utan att fira en klassisk midsommar. Vi bara liksom hade hyrt en stuga nära en sjö och typ badade och, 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 och körde såna här och drack bubbel och spelade spel. Var det svinkallt i sjön eller var det varmt? Precis när man hoppade i var det kallt? Men sen om man mm. låg och flöt på, på ytan så var det faktiskt inte. Det kanske var typ 20 grader. Och det ska ja. man fan inte klaga på. Nej, det är ju badbart. Ja, det var mitt första dopp för i år. Kanske mitt enda. Ja. Vi får se. Det beror på. Mm, mm, mm. Ja, eh, annars eh, inte, inte jättemycket som jag vill prata om här. <laughs> nej, nej, alltså det, det vi ska säga är att det här är ju säsongens sista avsnitt. Mm. Uh, tack för alla som har lyssnat så här. Mm. Vi kommer såklart tillbaka till hösten. Det gör vi. Och vi brukar alltid typ så här halvlova ett sommaravsnitt. Vi mm. får se om vi lyckas. Det var mest för att jag kom på att det här kommer vi numrera som avsnitt 248. Yep. Om vi då har ett sommaravsnitt då kan vi komma tillbaka med avsnitt 250. Det känns är coolt. coolt. Och sen är det så här både... Du, du eh, kommer vara ledig i sommar mestadels. Förhoppnings, mm. Förhoppningsvis säger jag, kanske inte du. Ja, eh, nej, det, vi, om någon vill anställa mig i juli så är jag tillgänglig. Jag det. tror jag inte att någon vill göra det. Gör det. Superhårt arbetande kille. Särskilt mm. när alla andra är på semester och det inte behövs ja. liksom så mycket. Älskar det. Mm, mm. Eh, nej, men jag har ju för första gången liksom fyra riktiga semesterveckor. Nu när, ja, jag är, ja, nu när jag är en anställd person. Mm. Så det, förutsättningarna finns ju. Även om, som jag sa till dig, att jag kommer att spendera tre av fyra veckor med renovering. En vecka borta. Men då det. kan man ju vara så, då kan man säga så här, ja men vi ses ganska tidigt. Antingen ser vi en film ihop, eller så har vi sett en film. Sätter oss ner och ja. poddar, tar en liten hard seltzer ja. Ja, precis. För att vi är så törstiga för att det är så varmt. Precis. Och sen så fortsätter kanske kvällen ute i oändligheten. Vem vet? Mm? Ja, mm. Det är, vi, vi gör en uh, stammisar antingen i Stockholm eller i Enköping. Inte i Enköping, i Stockholm. <laughs> 100%. Eh, nej, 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 nej. Ska jag vara hemma och renovera hela, hela, hela sommaren, då ska jag härifrån. Så är det bara. Jag tänkte att jag kan gå, då och gå omkring och bara typ så här sparka lite på saker som du har renoverat, är så här, <laughs> det här? Så här? <skratt> <skratt> ja. ska, den här skru ska den här skruven en båt det här hållet? <laughs> ja. Det kommer säkert bli bättre än när jag renoverar. Sebastian, kan, kan man dra ut för hand. Åh oh. <laughs> oh, nej. <laughs> Hela huset. Ja. ja, men det är inte Roligt. därför vi är Vi är inte här för att prata sommar och renovering och sådär, nej. utan Vi ska ju prata om den sista filmen för säsongen, om det inte blir sommarpodd, ja. och innan avsnitt 250. Och det är precis. Ett, ett sista ett. race. Ja, mm. precis. Vad har vi på uh. ett sista race? Uh. Uppenbarligen enligt både uh, Wikipedia och Svensk filmdatabas mm. så är ett sista race en svensk actionkomedi. Okay. Från 2023, det vill säga att här, den här släpptes på juldagen 2023. Så den här är inte, den har inte funnits så länge. Okay. Det, Spoiler, Spoiler alert! <laughs> mm. Mm. <laughs> uh, Edward av Sillén, ja. uh, som har skrivit manus tillsammans med David Helenius och uh, Lars Vasa jo, uh, Johansson. Det som är skoj, ja. som inte jag visste innan, mm -hmm. det är att ett sista race, nu, håll i er för nu blir det lite, inte jättekomplicerat, men det blir lite konstigt. Okay. Ja, ett okay. sista mm -hmm. race mm. är baserad på norsk förlaga som heter Burning. Yep. fast inte stavat för, så. Nej. Uh, men den har även tagit vissa av typ story-elementen från Burning 2. Yeah. För att det finns nämligen tre stycken Burning-filmer. <laughs> uh, den senaste kom ut 2020. Uh, wow. Och det jag är mest, jag är framförallt fascinerad över att de här Burning-filmerna, åtminstone den första, jag har bara sett trailers på, på YouTube så jag får en idé om vad handlingen är. Mm. Uh, och de verkar ha fått mer, de verkar vara bättre helt enkelt, sen äh. kanske de är inte är bra Men de verkar vara mycket bättre. Och jag är lite förvånad över att de inte kommit ut i Sverige överhuvudtaget. Det kan, Nej, och det har, de har inte gjort det. Nej, inte så vitt jag vet i alla fall. Och de, för de har... De är, även de, de norska filmerna är också SF Studio. Mm. Mm -hmm. Som har gjort ett sista race. Så att... Um, jag, jag, vet inte, jag vet inte varför. Det, och det är väl typ så här, å andra sidan, ganska sällan vi får den här typen av actionkomedier mm. från Norge till Sverige, det blir som oftast här trolljägare och sådana ja, saker Som kanske är lite mer uh, alltså annorlunda. Och spektakulära, Men, ja precis. Ja. Men jag, jag tänker, hade vi fortfarande jobbat tillsammans på Viaplay, då hade ju vi sett det här. Eftersom vi ja. tog hand om, om alla Nordens filmer och serier. Ja, ja. ja. och jag är ju typ såhär. Efter att ha sett ett sista race, mm. så vill jag se Burning. Sommarspecial! Jaha, Nej, för de, alltså, för bara att se trailersna äh, trailers för Burning och vi kommer komma in på det här mm. sen. Så är det vissa av elementen som är liksom tydliga i ett sista race, de finns i Burning. Och det förklarar så mycket. Um, men det som också ska sägas här är att, Edvard Avsalen då som står som en av manusförfattarna mm. tillsammans med äh, David som är som spelar huvudrollen. Mm. Enligt hans egen Wikipedia-sida, ja. som jag också varit inne på, för jag var typ så här, vad är det han har gjort tidigare? Vi ja, vet ju all, vad han har allt gjort Allt vi har fast... pratat om. Ja. Mm. Uh, men han har också, Någon uh, För det första, mm. uh, Edward of Wikipedia-sida, den är skriven av någon som verkligen gillar Edward of Sillén. Kanske han Ja, kanske. Den, listar, själv, liksom, uh, kanske. den mm. listar liksom i, Från typ såhär, 2018 gjorde han det här, och så går det ner till typ såhär 2000, 2008 och det är såna här saker som År 2008 regisserad av Celine Lisa Minelli och Carola Häggqvist i fyra konserter på Hovet och Skandinavium Oj, med Mikael Nyqvist som konferencier. Man för, är typ såhär... Ja, oh shit. Mm. För han är lite musikal då? Uh, ja, det mesta typ som han har skrivit som, eller som står på hans Wikipedia-sida, mm. är ju typ så här. Han är, kan vara regissör eller biträdande regissör till liksom, uh, scenproduktioner. Mm. Han har också gjort manus, uh, bearbetningar på, uh, på förla för engelska förlagor mm -hmm. till exempel. Eller översättningar som, uh, okay. som har gått på liksom, uh, uh, scen, då, musikaler. Mm. Och liknande. Han har skrivit revy uppenbarligen och enligt... Han har också skrivit... Det, det här är ju i och för sig ganska spännande. Han har, han har tre filmmanus. Mm. Vi har pratat om alla. Flera. Jag vet, jag vet. <laughs> uh, det är... Han, har, han har skrivit, uh, Medicinen, uh, mm. En underbar jävla jul och Ett sista race. Och En underbar jävla jul har han även regisserat också va? Uh, nej, det är en del av mitt hjärta just han har regisserat. Just det, så då är han fyra av fyra då. Allting han ja. har gjort har vi, eh, i filmväg har vi Ja, gjort, precis. Så upp. att vi mm. kanske är... Jag ska inte säga att vi är de som har sett mest nej. av Edward Cilens, eh, Typ såhär filmverk. Men vi har sett allt han har gjort. Det på är film. ju rätt sjukt ju. Det är rätt sjukt. Den ja. enda vi har missat, det är en film han var rådgivare eh, till. Tills Solen mm. går upp från 2021. Ja. Mm. Ja, eh, det är, skärpning det är Edvard. Eh, skärpning mm. eh, säger jag. För yep. det finns en anledning till att vi är här idag. Den här filmen har ju ett genomsnittsbetyg eh, på 1,55 av 5. Mm. Eh, och jag minns också att när liksom, första trailern kom så var det folk som hörde av sig och vi pratade om så här, okej, okay, här har vi nästa tveksamma film. För att, ja. Ja. Eh, men vi har lite här också. Ja, mm. eh, dra dem du. Vi har David Elenius. Mm. Huvudroll. Och hans mm. bihuvudroll, eller vad man säger, hans antagonist är, spelas av Jonas Karlsson. Mm. Sen har vi... Kallas för TT. Precis. Eh, sen... Det heter han i den norska, Burning, också. Det kan jag verkligen tänka mig att han gör. Eh, sen har vi en, en ny förmåga, tror jag. Elsa Örn, tror, Jag har inte sett mm. henne i så mycket. Eh, Spelad dotter. Malin Åkerman. Mm. Eh, eh, spelar exfru. Sen har vi Johan Glans. Vi har Johan mm. Ulveson, vi har Peter Dalle, vi har Ola mm. Forsmed Och vem är Ola, Ola mm. Forsmed? tänker ni? Jo, men ni kanske minns honom från till exempel Rederiet? Ja. Mm. Eh, det kan göra. Har vi något mer? Sissela ja, Kyle hoppar in på en liten grej, Olof Retling hoppar in på en liten grej. Det, det är liksom några sådana ja, ja, det är Per, per Fritzell ja. och Carina eh, Lidbom. Mm. Anledningen till att man tar upp dem för att de har väldigt korta biroller, mm. men de gör också det enda roliga i hela filmen. Det gör typ. de. Eh, vi, kan komma, vi kan komma till det senare också, liksom vilka mm. karaktärer som man faktiskt kanske inte gillar, men som ändå är, är helt okej. Okay. Ja. Mm. De finns, det finns några. Eh, inte så mycket mer än så, eh, som sagt. Jag har inte läst några recensioner och sånt där. Eh. Nej. Jag minns det från, från den kom att, att den blev rätt sågad av de flesta. Mm. Mm. Den, är, den blev guldbaggen nominerad jo, jo. för bästa manliga skådespelare i en biroll, mm. Johan Ulvesson. Mm. Och det är väl typ så här, Johan Ulvesson och Peter Dalle gör ett ganska bra jobb med vad de har. Ja, absolut. absolut. Um. Ehm, vi kommer komma in på det med brister i den här filmen. Vi ska kanske försöka, <laughs> för att jag kände typ från första, för första bildruta att så här, det här kommer vara så dåligt. Mm. Och det brukar ju inte bli så himla nyanserat när vi bara sitter och pratar om hur dåligt någonting är. Så vi, vi, vi får ju liksom verkligen försöka vårt bästa med att i så fall pinpointa istället för att bara hata. Vi hatar väl inte bara aldrig något? Jo, det gör vi ibland. Det händer. Det är det riktigt händer. Dåligt. Jag hatar den här, inte det här det är, heller. Nej, det är inte jag heller. Nej. För det ska sägas att den här är... Det är inte bra, mm -hmm. men... Det puttrar på. Det gör det. Det är, liksom, det är absolut inte olidligt. Nej, alltså jag, jag såg det när jag svep utan problem. Och ja. jag, jag, var aldrig, jag var aldrig underhållen så som filmen nog tänkte att jag skulle vara underhållen. Men jag Nej. var aldrig så att jag så här började scrolla med mobilen eller så där, Utan jag tittade och eh, försökte vara engagerad i handlingen. Mm. mm. Uh, apropå, apropå handlingen, yes. ska vi gå igenom filmens handling? Det ska vi först, men ni ser att det är lite tomt uh, här bakom mig. Ja, Ni som det. tittar. Uh, det är för att jag inte, så här, jag fick två konstverk utav uh, min fru, konstnären Stina. Uh, ja. Men, uh, men uh, hon sa så här, de här får du inte sätta nålar i. Eller sätta spik i. Och, sätt så. och då tog det för lång tid för mig att lista ut hur jag skulle få upp dem på väggen. Utan att sätta kludd bakom och sånt där. Så istället ja. så gör vi, gör vi det enkelt för oss. Okej, här. Ja Ja, det är äh, katter och äh, snäckor. Mm, kanske snäckor eller stenar. Lite så halvsurrealistisk. Ja. Kanske, kanske lite gnejs. Ja, lite en, en, svårt med spegeln. Här. En liten ja. fågel här uppe. Mm. Ja. Mm. <laughs> ja. Mm. Ja. Eh, tror den här var gjord under en, en kurs som min kära fru gick. Eh, när hon försökte utveckla sitt digitala konstskapande. Så den är helt ja. digitalt konst. Ja. Så. Och i samma genre, digital konst, så har vi den här. Det står, Älska min kropp som ett... Fan också, jag ser... Piano. Piano, tack. Jag ser bakvänt. Uh -huh. Så, en gammal, en gammal, men vacker kvinna. Mm. Pondus på något sätt. Och sen är det lite läskigt med det här. Det är nog ja, jag tänkte säga det. Det finns vissa delar som är lite mm. eh, ja. Lite mer morbida. Om man vill börja tolka, man ser ju det är lite G-klavar. Mm. Här har vi pianohalsbandet. Det här skulle ju kunna ja. vara åldern. Alltså hotet om åldern som, som sveper över henne. Till exempel. Ja. Det kan vara läskigt att bli gammal. Men för det så ska man inte tappa det man älskar. Till exempel, kuba fint. Kuba fint. Q var stark. Jättestark. Eh, och Toppen. som alltid, om man älskar det här, men vänta, kan hon jobba digitalt också? Det öppnar ju en helt ny värld. Ja, men för tusan, hör av er då på konst på Instagram till exempel. Så, och, och som vanligt, säg bara, säg bara tveksamt. Mm. Och, och sen så säger ni punkt, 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 alltså podden. Inte din ja. konst. Den är fantastisk. Ja. Mm. Mm. Vart får jag ta på? Det, det, låter bra. Mm. det låter som en bra plan. Tack. Med det sagt. Ja. Lite kort. Handlingen. Mm. Mm. Eh, vi ska se om vi lyckas med din plan som du hade här innan. Ja. Mm. Den börjar ju med ett race. Eh, det, ja, den börjar nästan med två race. Eh, men den börjar med ja. ett race. Eh, mm. Och jag trodde ju att det här... <laughs> det, är, det som är roligt är att, att det här får vi reda på lite senare det ska vara ett race som hände 17 år bak i tiden. Ja. Men de, ja, de, ser ut som, som de De ser ju inte ut de, som att de är 17 år yngre bara. Mm. Nej, och alla bilar som används är, just, är samma bilar ja, som kommer användas senare. Men det är två bilar som reser mm. I den ena sitter Dennis och hans uh, tjej Tove mm. som är gravid. Mm. Och i den andra bilen så sitter TT, Som ja. är som spelas av Jonas Karlsson. Exakt. Och de, de racear och Dennis ska ta en genväg. Misslyckas med det för det är någonting i bilen som går sönder. Bromsarna. Precis. Och han får försöka köra upp på vägen igen och bilen voltar. Och de hamnar upp och ner och TT kör iväg. Ja, och då går vattnet. Precis. Vilket... Eftersom de hänger De i den här bilen upp och ner för den landar på taket. Så... Så kommer det som en äh, kaskad ja. äh, ner. Äh, och sen så får vi en... Jag ska bara nämna vi att, äh, förlåt. Mm. Eh, i, I det här racet så får man också liksom en backstory. Att de här två TT ja, och Den, Dennis har raceat ihop sen de, var, sen de åkte lådbil. Eh, ja. Så det finns historia, det var bara det. Mm. Mm. Sen går det 17 år. Ja, mm. uh, och vi får en uh, drone-bild mm. över Few. En av många. Yow. Ja, mm. En av många, över mm. Jo, Där mm. det står, ja eh, är 17 år, en födsel, en skilsmässa, fem månader i fängelse. Mm. Eh, och jättemånga fortkörningsböter senare. Vilket i så fall betyder att Dennis är en man som åker fast väldigt ofta. Ja. Vilket resten av filmen eh, hävdar att han inte gör. Mm. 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 Eh, vilket är lite konstigt. Eh, spännande sidnotering. Det här med fängelse verkar hä hända i i, I Burning 2, mm -hmm. enligt trailern, så kommer den huvudrollsinnehavaren ut från fängelset ah, i slutet på tvåan. Okay. Um, han kan ha suttit i fängelse i ettan också, det, innan, det vet jag inte. Men Dennis har uppenbarligen suttit i fängelse och mm. nu har han en mack ja. som ska vara i jo. Ja. Uh, men själva macken som det här spelas in i mm. ligger utanför eller ligger i Jonsered. Jaha, det, det vet du Och, eller? Det vet jag, därför att den här macken har jag åkt förbi ända sedan jag var en bebis, för att den är på vägen till vårt sommarställe. Mm -hmm. Så att jag har sett den här vara både mack, sluta vara mack, <här> bli typ såhär Puch Museum, <här> bli typ såhär café, till att vara ingenting. Ah. Men det ligger ju i rätt område i alla fall. Jo ligger ju också liksom, mot ditt sommarställe väl? I alla fall samma Nä. region väl? Eller? Mm, nej. Nära jo ligger ju... Alltså, Jonsered ligger utanför Pertille som ligger vid, vid Göteborg. Ja, men det är inte jättelångt mellan Jo och Göteborg. Nej, men Jo ligger ju vid... Det ligger vid Vänern? Vättern. Vättern, ja. ja. Mm. Det är ju... Ja, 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 ja. inte alls samma. Men, men när uppe, jag var uppe. i Jo så var jag där mm. i två dagar och sen åkte jag till Göteborg och gick på Liseberg. Ja, men när jag var i Jo så var jag där i två dagar och sen åkte vi tillbaka till Göteborg. Men när jag var i Jo då åt jag en jättegod glass. För min kompis Johan och hans familj har nämligen sin sommarstuga utanför Jo Vad roligt att heta Johan och bo i Jo. Ja. Heter, heter, kallar man bo, honom han bara bor, han då? Nej, han bor ju inte, i, han nej, bor ju inte ens nej, i Jo det är sant mm. uh, mm. Okej, okay, eh, nog om det. Dennis eh, får syn på någon skum snubbe. Eh, ja. som, som glider omkring i butiken, men som smyger därifrån sen. Eh, och sen mm. så får vi förklarat för oss att eh, det kommer två poliser som är dit mm. och, och morsar lite på honom. Och, och kvin den kvinnliga polisen berättar för sin kollega vem den här Dennis är. Att han är en riktig, en riktig bråkstake som hon har satt dit. Det var han, hon som gjorde så att han åkte in i finkan till exempel. Ja. Uh, så att nu cyklar han överallt ja, istället, istället för att köra hon, sin bil. Hon, hon hotar honom lite grann. Och sen så hittar mm. Dennis massa bilder inne bland uh, hyllorna i sin butik. Mm. Uh, där det står 13-13 är massa bilder på Jonas Karlsson. Ja. Bland annat uh. en när han ligger och, och är supersexig i kalsonger va? Ja, <gåg> mm. uh, väldigt, uh, väldigt roligt. Mm. Uh, vi introduceras också för... Uh, Blomman och Leffe, det vill säga mm. Johan Ulveson och Peter Dalle. Mm. Eh, och de är typ såhär gam, vad ska man säga, gamla... Raggare. Motor, ja, ra, raggare mm. motormän. De, mm. eh, Peter Dalle, eller... Ja, vad är Nu ska vi se. Leffe är det. Mm. För det första så berättar de för Dennis att det är typ såhär meetup. Ja. För att TT tillbaka. Precis, han som har varit och utomlands. Precis, vill köra ett, ett sista race. Mm. Uh, men de kommer, bjud, de kommer bjuda på typ såhär uh, så att han borde, ja, Med bacon. Ja, mm. med han borde komma dit. Yes. Uh, uh, och han, och sen han är så väl lite såhär, så nej uh, det vill mm. jag väl inte. Men uh, okej. Okay. Mm. Uh, och sen så pratar de väl också lite om att uh, Typ Leffe funderar på att flytta till Spanien. Ja, han har hittat ett hus där. och Det viktigaste för honom det är att det finns Lidl i Spanien. Det är ett ja. så stående det... gag-filmen igenom. Det låter så här. Ja. Jo, du förresten. Jag funderar på att köpa hus i Spanien. Jaha. Ja. Va? Ja. Tillbringa vintersäsongen där nere. Strunta i att odla vinterskägg. Kan man odla sommarskägg istället? Ja, ja. Hittar en fantastisk kåk som ligger i en sluttning så här ner mot havet? Jättefräscht. Och gångavstånd till liden. Vill du se bilder? Vadå? Tänker du flytta till Spanien? Ja. Och det säger du nu helt plötsligt? Det blir väl plötsligt när jag än säger det? Titta. Va? Här är parkeringen, va? här är entrén och här ställer man kundvagnarna. Det är så bra ordnat. Japp. Det, det förklaras aldrig riktigt varför han tror att det inte skulle finnas ett Lidl. Men så är det. Um, sen så cyklar de i alla fall till det här meetupet mm. och vi får den här... Ja, det bestäms att det ska vara ett race mm. och uh, de avgör hur långt de ska åka genom att kasta en pil ja. på en karta över hela Sverige. Den landar på Gällivare. Ja, och det, det är de 132 mil eller sånt ja. där. Mm. Så nu måste de åka från Hjo till Gällivare. Mm. Vilket jag tycker är konstigt eftersom jag vet att de är i Jonsered, vilket det är ännu längre bort. Ja, ja, ja. ja. Uh, uh, vi presenteras också för De typ, alla de andra som ska resa, bland annat uh, Johan Glans uh, karaktär som är... Som... En kicksökare? Precis, men han ser ut som Johan Glans, oftast spelar de här rollerna. Mm. Han är väldigt typecastad i sin roll. Mm. Han gör den bra. Ja, ja, visst. Uh, han har en Tesla, mm. vilket det är också lite skämt om att uh, de andra tycker det är töntigt. Mm. Så, um, mm. ja. uh, men vi får också reda på det absolut hemskaste. Mm -hmm. Att uh, Dennis har varit en frånvarande pappa väldigt länge. Men hans exfru då, Tove, mm. och deras uh, dotter Hanna bor fortfarande i området. Och Hanna är nämligen där med sin kille Charlie. Som Charlie som mm. gör typ, ja den gör väl inte, inte donuts, men han gör någon typ av typ så här drift ja, är... runt här medan hon står och filmar. Typ. Precis. Och Dennis blir jätteupprörd och springer och bara, du kunde ha dött. Och hon är lite så här: du bryr dig inte om mig, du har aldrig brytt om mig. Mm. Jag skiter väl i dig, sätter sig i bilen och drar därifrån. De har bestämt sig för att de ska ja. vara med i det här i sätta. Ja. Mm. Uh, ja, sen händer lite saker. Vi får presenteras för Toves nya man som spelas av Måns Nathanaelson som mm. heter Glenn. Han är allmänt typ så här. Jättevettig. Ja, men fil, enligt filmen är han en supertönt som håller på med, ja. med qigong och, ja, och liksom så här ja. Och han är, han är ju lite töntig, mm. ja. men relationsmässigt så verkar han vara toppen. Absolut, han är ju väldigt tolerant. Och han är ju typ så här: vi ska prata, kommunicera, mm. men filmen mm. är typ så här. Pff, den här mannen, han är för mjuk. Eh. Sen så vet, får vi reda på att Leffe och Blomman, eh, ni minns mm. de är äldre. Eh, Blomman vill jättegärna göra det här sista racet. För han tänker att det, liksom, det är vår sista chans att göra det här och, och du ska ju flytta ja. till, till Spanien. Men, men Leffe är lite såhär, nej det, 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 det är jag inte så sugen på. Utan jag måste ju fokusera på min Spanienresa. Och mm. då talar Blomman om att han har en väldigt ovanlig sjukdom. Jag minns inte vad den kallas. Nej, inte jag heller. Men, eh, vi kan väl, vill, vi kan vi, väl spela ty, upp det då. Du tycker att jag ska försöka leta reda på det här klippet och spela upp det? Ungefär nu. Varför ja, ska vi upp och jojka i Jokkmokk med en massa mygg och knätofsar? Alltså, vem pallar sånt? Hjärtstopp! Ja, ja. Därför. Därför du. Det är en grej jag vill snacka om. Kom ut. Leffe. Ja. Ah. Vad är det? Jag är sjuk. Ja. Det är... Schreiners syndrom. Ja. Ja, det, det sätter sig på, på hjärnan och skelettet och bryter ner hela kroppen. Ja, tills... Mm. Fan, Blomma, varför har du inte sagt någonting till mig? Jag vill inte tyna bort i en sjuksäng. Jag vill ut på, på vägarna en sista gång. Äta min sista baconburgare, lyssna på min sista Cliff Richard-låt. Lucky Lips, du vet, som jag tycker så mycket om. Jag vill känna fara och rebellisk dumdristighet. Jag, jag vill inte bli som en liten hund som familjen har glömt när de åker på semester och sen när de kommer hem så ligger den uttorkad i hallen. Jag vill inte dö som en menlös, lydig Svensson. Jag, jag vill dö fulltankad. Det var det finaste talet jag har hört brave Braveheart. Alltså, fan. Kompis, om du... Om du nu har fått Schrödingers... Schröners Schröners. Så... Det är klart att vi kan köra ett sista race. Vad, hur, huruvida det här är en riktig sjukdom eller inte, det låter både jag och filmen vara osagt, va? Ja, man ska väl anta att det inte är det. Jag tror det. Men, men eh, Leffe går i alla fall med på att det är väl klart att, att ja. vi ska göra det här, en, en, ett sista race ihop. Ja. Mm. Det är också relevant att anledningen till att Blomman måste ha med sig Leffe är för att det är Leffe som kör och Blomman i kartläsare. Ja, det är lite den... Det har vi inte sagt heller. TT har ju också en kartläsare som han kör med. Eh, mm. Som heter Steffe. Eh, bland ja. annat när det är han som håller i kartan när de kastar pil på dem och mm. bestämmer vart de ska. Då får han pilen i huvudet. Han sitter och liksom servar honom med deodorant och tuggummi och det ena och det andra. Och är väl... Jag skulle säga smått förtjust i TT. Mm. Mm. Ganska inte alls så smått. Nej. Nej. Uh, de Alla samlas i alla fall för mm. att de ska köra det här racet. Uh, Dennis vill ju inte vara med. Nej. Uh, men de behöver ju stoppa... De behöver stoppa Hanna och hennes kille då. Mm. Uh, vid ett tillfälle har också Hannas kille varit inne på macken och... Uh, vill att köpa kondomer Jajamän. av Dennis och det har blivit, ja det ska väl vara roligt. Ja. Det är också med, det här är också med i trailern till Burning 2. Mm. <laughs> det <är också> <laughs> För att store, plotlinen i Burning 2 är att eh, ja, huvudrollen, eh, huvudpersonen där, dotter har fått ihop det med den här killen då, som hon mm. inte tycker om. Ah, som okay. också kör det eh, och racet. Hon... Så det verkar vara att hon har ju ljugit för sin mamma. Tove eh, eh, mm. Hanna har ljugit för Tove. Va? Mm. Eh, och ja. sagt att hon ska vara som kompis. Men, men Tove har känt att hon luktar lite konstigt. Hon känner igen ofta men kan inte riktigt sätta fingret på det. Eh, och sen så får ju nu Dennis reda på att de ska vara med i det här racet. Så han eh, springer efter dem men de gasar iväg. Så han plockar fram sin gamla eh, bil. Mm. Eh, och startar upp den. Och åker väl för att Liksom stoppa henne Ja precis Han, han träffar på Tove mm. Innan han åker mm. till den här Där de ska köra, köra ifrån Men de kommer dit Och sen så försöker de stoppa henne precis. Det går inte Hon hoppar in De slänger sig på motorhuven mm. Men Charlie Gasar på lite och sen bromsar så att de glider av Och så åker alla iväg Yes nu är racet iväg Och då får ju Dennis också eh, Lov att följa efter Men han åker mm. ifrån eh, Mamma Tove som ja. får följa efter med tåg istället. Precis, för hon har typ så här. Uh, hon har ju vad fan heter det? Find my phone? Nej, uh, ja, något där man flik, kan något. Jag tror att det är hon... på Snap faktiskt. Ja. Mm. Hon ser i alla fall vart uh, Hanna är någonstans. Mm. Nu kommer inte jag ihåg hur, hur hon lyckas. Hon liksom... ser där, och hon hoppar av i rätt station och sen så springer hon ner på motorvägen och lyckas ramla framför Dennis bil. Ja, istället för Hanna. Mm, så. Exakt. Men hon kommer in i alla fall, så mm. nu är hon också med. Och yes. sen så åker de. Jag tror det är här någon gång mm. vi får liksom en första typ så här grafik över en Sverigekarta mm. där vi får se att alla åker. Mm. Och ni kommer ihåg Johan Glans karaktär? Han är skitlångt före alla andra Jajamän. i sin elbil. Mm. Och jag måste ha missat varför han är det. Nej, nej, filmen visar aldrig det. Utan, utan man ska bara lista ut att hans bil, i och med att den axlar så sjukt snabbt, att han kommer iväg ett snabbt. För ja. det är ingen annan som blir förhindrad på något sätt. Men han nej. ligger skitlångt före. Det är också nu eh, som vi förstår att när det rejsas då kommer det vara drönarbonanza. För dra åt helvete vad ja. de har lagt tid på att få till, eh, faktiskt väldigt avancerade drönaråkningar. Eh, eh, ja. Men det blir, och, ja, det blir väldigt mycket. Och det är också det som är, det som är extra jobbet med dem, och uh, det kommer vi gå in på mer sen, är väl just det här att Edward av mm. är inte en person som klarar av att filma Race. Nix. Um, men vi, vi pratar mer. Mm. Det åks väldigt mycket och framförallt så pratas det väldigt mycket mm. i, i de här bilarna. Mm. Uh, vi får ju också, vi får lite backstory om att det är skönt att vinna de här racen för då blir man kung och mm. det är därför TT vill göra det. Och han ringer och pratar med Dennis vid ett tillfälle för och försöker få med honom i racet genom att typ säga, kommer du inte ihåg hur coolt det var att ha vunnit? Precis, han, äh, han har en jättelång monolog som Dennis lägger mm. på i örat på honom, men han fortsätter bara. Eh, för, för att förtydliga så är det alltså, de har mött varandra 26 gånger och det, nej, nej, jo, precis, och jo. det står 13-13 och det är därför som ja. TT så gärna vill att Dennis ska vara med, för då han, kan inte, han står inte ut med att någonting är liksom, så jäkla svensson som att vara lika. Mm. Så, mm. Så, så de måste göra det här. Mm. Uh, så att det håller på att rejsas lite här. Det som är problemet för tillfället är att det jagas ju inte av poliser. Nej. Och Ni kommer ihåg den här uh, kvinnan i början som pratade om att det var hon som hade haffat Dennis. Mm. Hon är på något här konstigt uh, seminarium. Jag äh, någon, eller något. Ja, någon annanstans mm. i Sverige. Ja. Och ser de här bilarna och bestämmer sig för att nu ska inte hon vara kvar på det här polisseminariet längre. Nej. Utan hon, hon ska åka ut och äh, jaga dem. Mm. Så att hon ringer hela tiden till massor av andra poliser och berättar att nu är det ett stort street race, nu måste vi stoppa dem. Och de lyckas stoppa några, mm. men inte alla. De en... lyckas stoppa två tror jag eller sånt där. Ja. Vi har en sekvens där Dennis och Tove kör igenom ett typ så här, skrot. Äh, Uh, vad heter det? Ja, uh, en, ja en skrot. Ja. Uh, och för de råkar köra, han råkar köra fel, han gör en genväg och så sladdar de runt där. Så hamnar så han på en, de... en långtradare uh, ja. så att de kommer förbi polisen tack vare det. Vi har också mm. fått reda på av uh, Hanna och Charlie mm. För de sitter och... och är, för, för att Charlie har, eller vad säger jag, Hanna har ju typ tusen missade samtal utav både mamma och pappa. Hon vägrar mm. svara och då är det så här, men ska du inte ringa upp då? Ja men vi är ju skitsamma, han bryr sig inte om mig typ. Och, så och, och då, säger mm. ju, då, då talar Dennis, nej, Charlie, om att mm. det, finns, det finns ett rykte om ja. att, att Dennis, genvägen Gunnarsson, visserligen är dum, men att varje race som han har gjort mot Tete, så alltså har Tete på ett eller annat sätt fuskat och förstört någonting på hans bil. Ja, och han har inte fattat det. Nej, för han är ju puckad. Ja, mm. uh, de håller på och racear i massa drönarshots. Mm. Uh, det är lite mysigt med Blomman och uh, Leffe. De i, har lite fika uh, och, och uh, de har, gött i bilen. Uh, de, har mm. det, de har det trevligt. Mm. Uh, och sen till slut, efter halva filmen så kommer alla fram till, vad är det, Rävgrytet eller något sånt? Där de ska ö, typ så ah, övernatta? Ja, något sånt där. Något sånt där ah. ja, och eftersom Johan Glans karaktär kommer fram först mm. så vill ju han ladda. Mm. Men det kan han inte för de har inte tillräckligt mycket el. Nej. Men det har ju då Typ TT's kartläsare sagt att jo, men det ska visst finnas el här. Precis, så att det här Han har lurat honom. Ja, mm. och nu har, filmen, nu har halva filmen gått mm. och för att kunna komma vidare då så bestämmer sig filmen för att Charlie mm. eh, är, ju, är ju där med Hanna ja. eh, och eh, han, eh, Dennis och Tove kommer dit. De försöker snacka med Hanna och få med henne hem. Mm. En, en tjej som varit med i racet, ja. som jag tror kallas för typ så här Porsche-tjejen i, ja. i i i credits. Mm. Hon bestämmer sig för att hon ska ragga på Charlie mm. direkt. Ja. Och det resulterar i att när Hanna som har suttit och pratat med Dennis, typ såhär, går iväg mm. så ser hon att Dennis står och hånglar med den här tjejen som är väl vad kan hon vara? Runt 25 kanske? No, 20-25. No. Oh. Det är bara typ så här. hon har inte visat något intresse överhuvudtaget tidigare. Det finns ingen anledning att hon ska göra det. Men det gör ju då att Hanna blir jätteledsen mm. för att... Ja, Dennis hånglar med den här tjejen helt så på random mm. Och då behöver inte hon sitta i... Då vill inte hon inte åka med Dennis längre. Uh... Nej, och sen så får vi en fin scen när, när pappa Dennis bandar lite med henne och mm. liksom, säger väl i stort sett att du ska inte bry dig om det här. Det här kommer bara vara en parentes i ditt liv när du blir äldre och sen så, mm. så börjar de prata lite om hur, hur hur, hur dum han själv tycker att han har varit som valde bilar framför henne och hennes mamma. Eh, så. Mm. Och det här hör då mamman och blir lite varm i hjärtat hon också tills hon mm. ramlar ner från en balkong eh, och rakt ner vid den bänken som hon sitter så. Sen ja. kommer polisen. Ja, för att Johan Glans karaktär har ju försökt leta reda på någonstans och ladda. Just Och eh, när han väl hittar något så blir det någon överladdning. För, Polisen mörk har skickat upp en helikopter mm. som håller på och letar och då ser de det här på något sätt. Precis. Uh, så att då ska polisen komma. Vi har också fått en scen där Dennis ja. typ såhär anklagar TT för att, uh, för att typ såhär fuska. Vilket mm. TT går med på och typ alla andra som är där hör det här och mm. de är också typ så här, fan vilket jävla rövhål du är. Ja, de är så här, man, eh, man får göra i stort sett vad som helst men sen får de reda på att han mixar med bromsarna och det är så här, det får ja. man absolut inte göra. Eh, så att nu är det race på riktigt eh, för, för, för Dennis då. Han, han blir sur mm. på riktigt, han, han slår ju till och med till TT. Men sen så kommer polisen och Dennis och dottern sitter i samma bil, för dottern vill också rejsa på riktigt nu, för hon vill ju, hon vill ju straffa Charlie. Så ja. de åker fort därifrån och inser inte att de glömmer ju faktiskt eh, mamma Tove kvar. Mm. Mamma Tove blir uh, kvar och någon annan blir kvar också. Det är ju det är eh, Johan Glantz Just, det mm. blir, blir tagna av polisen Mörk. Mm. Så att hädanefter ganska länge så sitter de i hennes polisbil medan de jagar efter. Det blir mer racing. Mm. TT har, har haft en grej med att han ska sabotera för, för Dennis igen. Så att det kommer en lastbil som slänger typ så här vattendunkar på dem. Och, ja, det är ju vad heter det, uh, Steffe som har hoppat in i en lastbil och kastar ja. uh, vattendunkar på honom. Och så får vi en scen när han nästan, liksom, han hänger och slänger i en dörr för han håller på att ramla, ja. ramla av. Det där är väldigt spännande. All, allt det här är så här svinkonstigt mm. filmat också mm. för att det, man, får, man får aldrig någon överblick om vem som är först. Mm. För att det som verkar hända är att Dennis ligger hela tiden efter. Ja. Men sen helt plötsligt så ska det saboteras. Mm. Och då hamnar TT efter för att han måste hämta upp den. Här. <laughs> ja, jag vet. Och de här bilarna bara flyttar runt. Det är så många dåliga omkörningar tiden. så att det är ja. ett, ett skämt. Men, men. men. Ja. Eh, och, och när eh, de, de till slut så åker de på två vattendunkar och får sladd och åker ner i skogen. Och Dennis är lite så att jag har ju sagt det. Det är alldeles för farligt att resa. Vi kunde ju ha dött för fan. Men då löser ju eh, dotter Hanna biffen. Och det visar sig att hon är jätteduktig på motorer. Mm. Eh, så de lagar bilen och åker vidare. Ja, eh, samtidigt som det här händer så den här lastbilen då, polisen kommer efter den får spel och det resulterar att lastbilen kör, eller polisbilen måste köra under lastbilen så mm. att de kapar hela taket. Just det, en sån scen. Eh, ja, men alla överlever och då kommer de eh, till en, till en mack mm. där eh, Mörk måste ringa, gå in på macken och ringa till polisen. Hennes komradio har ju gått sönder. Ja, men hon har också en telefon. Mm. På västen. Jajamän. Som hon vägrar att använda. Men hon behöver, uh, hon behöver ha en anledning att lämna bilen ja, så att mamma Hanna kan stjäla en... en du menar Tove? Mamma Tove kan, kan stjäla mm. en gammal skön, är det någon bubbla eller någon husbil? Ja, det är Inte bubbla, en sån här Volkswagen-buss. Ja, det, det, det som är extra viktigt med det här är att i baksätet på den här minibussen så sitter Per Fritzell och Karina Lid Lidbom mm. och är bara jättegulliga pensionärer. Och man blir typ så här det är Per Fritzell och Carina Lidbom. Det är ju det bästa. Absolut. Så blir man, så blir man lite glad uh, av det här. Yes. Uh, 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 vilket, uh, vilket är typ så här. jag tror ska vara poängen också. För de säger inte så mycket roligt, utan det är mer typ så här. men det är ju de ju, ju. Ja. De, nej, de sitter ju mest och är lite mysiga och tycker att det är lite kul. Ja. Och, och sådär. Ja. Uh, sen fortsätter väl racet. Och Ja. Vi får någon scen när vad heter det, Leffe och Blomman ringer och låtsas vara en radioshow för att tala om liksom hur, hur folk ligger till i racet. Ja. Och att polisen, att det är en stor poliskonvoj liksom, bakom dem som kryper ja. närmare. Ja, och det här resulterar i att alla sådana här typer av filmer måste ju ha ett snyggt stunthopp. Mm. Så därför blir uh, Hanna och Dennis blir liksom infångade av, av polisen. Mm. Men och så får vi lite si backstory. Uh, vi får lite mer backstory, de har lite bonding. Mm. Uh, och man sitter där och är typ såhär, han har ju, alltså, han kan ju inte åka in, han har ju, åkt, han har ju suttit i fängelse redan. Mm. Det är liksom typ så här. Samtidigt som man gör typ så här. du vet att de vet att det är du. Ja. De har identifierat vem det är. Ja. Så att om du, om du sticker nu så kan du liksom inte... Racet är viktigare något. än allt. Ja, mm. uh, hur som helst. Det finns i alla fall, det är en uh, väg, det är en flod, det är en väg på andra sidan. Mm. Och av någon anledning så finns det liksom ett hopp. Och det går inte att hoppa över den här uh, älven. Nix. Uh, för att det är också jävligt kort startsträcka för den här bilen, för den har stannat. Ja. Men så kommer det någon typ av typ så här, timmerprom. Ja. Och det gör då att Dennis är typ såhär, ja men han är ju genvägen. Så han mm. hoppar, landar på timmerpromen och använder timmerstockarna för ett till hopp mm. och kommer över. Ja. Och av oklar anledning mm. så ser alla, alla andra alla ser. fortfarande det här. Mm. Vil vilket är ofantligt oklart för man vet inte riktigt vad som är på andra sidan heller och det förklaras inte men Nej. vi får med drönarshots. Ja, ja. Uh, och det, och, och det är supercoolt och nu är Dennis med i racet på riktigt igen för nu har han ju tagit, in, ja. tagit igen massa, massa placeringar så. Och så får vi en, en slutscen med Charlie med äh, hur han äh, misslyckas. Han, han kraschar på något sätt, jag kommer inte exakt ihåg hur. Det han, han kom, de, Dennis och Hanna kommer upp vid Charlie och sen av oklar anledning när de försöker köra om varandra. Mm. Så efter en kurva mm. Så har, får vi anta, Trafikverket eller något, satt upp typ såhär däck för att spärra av ena sidan. Ja, helt oklart varför. Ja, det är, och det är också en blind kurva, så man ser mm, inte innan, mm. så skitfarligt. Yep. Det här resulterar i att Charlie måste bromsa in. Mm. Jag tror inte vi har sagt det här, men alla de här bilarna kan liksom bromsa in på fem meter. Ja, ja visst. De är jättebra mm, på att bromsa. Mm. Uh, och ingen av bilarna blir någonsin skadad. De, de, de puttar på varandra ibland. Ja. Uh, och i vanliga mm. fall så får man ju plåtskador. Inga repor, är... inga, inga bucklor, ja. ingenting sånt. Men han är uh, i alla så fall så... ut ur racet, och sen så får han nästan en kanotisk Skallen. Ja. Eh, uh. Det är alltså eh, mamma, mamma Tove som får lov att bromsa in när hon får syn på honom. Och på taket på den här Volkswagen mm. så är det en kanot som åker in och, och genom rutan och en typ några centimeter från hans huvud så bara. Men mm. han är ute i alla fall och hon är efter. Och nu är, det väl, nu är det väl bara kampen om, om Första placeringen kvar. Ja, och, äh, av ok oklar de ska upp till något typ så här eh, stenbrott. Mm. Och man har sett upp till stenbrottet tidigare och det verkar finnas en vanlig typ så här väg. Mm -mm. Men äh, TT och Dennis köper någon skogsväg ja. och ska försöka köra om varandra mm. och det lyckas. De Dennis med, har så så fått ont i, i axeln så han, han kan ja. snart inte växla själv. Eh, och i den här backstormen vi fick förut så fick vi en scen att, att eh, Hanna hade växlat åt. Dennis när hon mm. var liten och då hade de kraschat och fått ett sår i huvudet. Ja. Så nu mot, mot slutet, för han tappar, de vinner placering, tappar placering, vinner placering, tappar placering. Och sen så, så är det så här, jag kan inte växla längre, men jag gör det. Jag, eller gör det du. Eller? Ja, precis. Ja. Och så säger han till vilka växlar hon ska växla. Ja. Och så blir det jättetätt på slutet, men Dennis vinner. Ja, uh, och... Okej okay. Ja. Händer... okej. Okay. Ska, vi, ska vi ta det, det, är vem har vunnit snacket? Uh, ja, ska vi, ska vi ta vem har vunnit snacket så går vi igenom Leffe och Blomman Precis. Uh, uh. efter det. Precis, så vi spelar så att, upp, vi spelar upp uh, ja. uh, det uh, TT, TT kommer ut och följande händer. Mm. Och då tror du att du vann eller? Tur. <tryck> du har nog glömt en liten detalj. Du satsade aldrig den symboliska hundringen vid starten. Du kan väl reglerna? Du är diskad och räknas inte i tävlingen för du var aldrig med i tävlingen. Alltså, 14-13 till mig. Äntligen! <laughs> en Om jag inte räknas i tävlingen, står det fortfarande 13-13. Nej, det gör det inte. Antingen räknas sig i tävlingen, eller inte. Steffe! Uh, sorry, det där får jag ta på mig. Du... du. Så nu vet vi det. Mm. Uh, Tove kommer också mm. upp. Och de typ kramar om varandra. Jajamän. Leffe och Blomman, de har ju hängt med hela tiden. Mm. Men för kanske 20 minuter sedan mm. så verkar det som att Blomman har somnat, ja. alternativt dött. Han ja. svarar inte när han är, Leffe... Han är helt, helt medelslös ja. skulle man ju säga. Precis. Och, och Leffe vet ju att Blomman har en, en dödlig sjukdom. Ja och Precis, och de har, han har, de har för, typ försonats, han har bjudit mm. med honom ner det, till Spanien <laughs> mm. och de har pratat lite om att de ska vara till Spaniens Temo Telmo och Louise. Mm. Uh, för att det här är ju då en referens till att när han väl kommer upp så håller han ett tal mm. om att uh, blomman är den finaste kartläsaren man kan ha. Mm. Uh, och startar sin uh, bil igen lägger en stor sten på gasen och bilen åker iväg ut för ett stup i det här stenbrottet och mm. vi får se bilen flyga ut över stupet. Ja. Va vad händer sen Sebastian? Sen får vi se inuti bilen hur, hur Leffe sitter död eh, och åker ner och man tänker vilket vackert slut, eller hur, som i Thelma och Louise. Mm. Sen så vaknar eh, blomman. Ja skriker. Och sen är filmen slut. Jag vet inte om, om folk förstår hur ofantligt konstigt det här slutet är och hur abrupt det kommer. För att vi får inte reda på någonting Nej. överhuvudtaget Nej. om de andra karaktärerna. Polisen kommer inte dit, inga av de andra som har deltagit, det verkar inte finnas några där som väntar in dem. Nej. Uh, den här idén om att det skulle vara 13-13 när alla nu vet att uh, TT har fuskat mm. tidigare. Ja, visst. Nej, alltså vi får absolut allting som den här filmen har byggt upp i relationsmässigt, får vi inte ett enda svar på. Liksom såhär, för den bygger ju också upp att, att Dennis och, och Tove ska börja hitta tillbaka till varandra, för vi får reda på att, att Tove och hennes snubbe har lite problem med förhållandet. De, håller, de går ja. i parterapi just nu och det är lite sådär. Eh, det har helt öppet. Vi, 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 som du sa, vi vet inte vad som händer med Dennis. Åker han in i, i fängelse nu? Eller för, för jag menar, ja. det borde han väl göra? Och vad händer då med ja, relationen om, till dottern? Ja, om, precis. Alltså- och det är också, inte för den som är den, men det är ett ofantligt elakt slut jag för Leff och Blomman, som är konsekvent genom hela filmen, de enda personerna man bryr sig om. men det, det var det jag vi, vi liksom nämnde i början där, att det finns några som man, som man faktiskt gillar, och de två gillar man ju. Även om ja. de, de har inte så mycket att jobba med, men det är ändå Peter Dalle och Johan, Johan så att... Det är kemi. Och det, det är liksom, så är det bara. Och, sen och är det de så har här, lite steaks Precis. Och, och sen så bara så här, men, menar vi att vi ska tycka att det är kul att han dör? Det, det är ofantligt konstigt. Ja. Det är liksom, jag förstår, genuint förstår jag inte vad Edvard af har tänkt Nej. sig att man ska, när folk har sett den här på bio, den är, den är slut. Mm. Vad ska man, vad ska man, vad går man ut ur biosalongen med för känsla? Varför har jag sett det här? Men det är typ såhär <laughs> Det är så konstigt, jag satt faktiskt liksom och lustittade på eftertexterna för att se att det kommer ja. komma en efter efterscen när blomman eh, ligger med, med gips genom liksom, ja. hela kroppen eh, och, och, och typ såhär, eh, Leffe kommer med, med någonting från Lidl eller något sånt där. Ja. Så att vi får någon closure, men vi får ja. ingenting. Nej, och jag tänkte typ så här. okej, okay, men det är uppenbart att han kommer vakna, man har förstått att det är skämt. Absolut, absolut. In, men jag tror inte någon som har tittat på den trodde att han var död. Nej, nej. Men det är också så att han, de skickar ut honom för ett jättehögt stup, ner i ett stenbrott. Ravin, ja, så att det är liksom, han flyger ju länge. Ja. För jag trodde skämtet skulle vara att han typ skulle vakna mm. medan den började liksom rulla, för den rullar ner eller mm. något sånt och han kunde slänga sig ut. Ja, men jag trodde det skulle bli det som i Indiana Jones. Ja, det trodde jag skulle vara skämtet. Men det är det inte, skämtet det är bara att han, ja, han dör. Och nu tänker jag ta upp Burning igen. Okej. Okay. För att i Burning 1-trailern mm. så händer exakt samma sak. För det finns uh, ett... Som sagt det här är en trailer mm. som är två och en halv minuter lång. Yeah. Uh, den är på norska. Uh, men det är typ så här. Men det är tydligt att det finns likvärdiga karaktärer till F och blomman mm. uh, de, de är lite annorlunda, de är inte lika, lika gamla. Okay. Men... Det är fortfarande så att en av dem skickas ut i en lika, likadan bil, mm. ut för liksom ett stup. Skillnaden här är att det här är Norge, så att det är ner mot vatten. Ah, ja. uh, och nu om man, om man ska vara dens med dens den så är det typ så här ja men vatten är faktiskt mm. jättehårt mm. efter en viss höjd. Vilket, ja det är det. Men om man bara, typ så här, filmlogisk, yep. eh, logik så kan mm. man vara typ så här ja men det är okej okay, men det var åtminstone i vatten. Och det känns liksom inte lika högt. För det här är verkligen svinhögt. Ja, ja det, är, plus, ja det är helt kört. Ja, plus att i Burning 2 så är han ju tillbaka med en sån här neck brace. Ah, okay. mm. Så där är ju liksom skämtet att, typ så här Uh, uh, du trodde jag var död, skicka ut mig, vad fan håller du på med? Jag kan inte, för det säger de bland annat till mm. jag, so jag vågar ju inte sova i din närhet för du kommer ju tro att jag är död och uh, liksom, uh. mörda mig. Uh, och då är jag typ så här, Ja men det här är ju typ så här här känns det Här känns det tryggt. Mm. På något sätt. Och då mm. känns det som att då måste det också vara lite tydliga att det här inte är det sista som händer i burninget Det kanske det är. Jag vet inte, jag har bara svårt att tro att det är det för att det är jättekonstigt att ha ett elakt skämt på en sidokaraktär som alla ska tycka är ganska mysig. Ja, men han är ju, han vill ju alla väl. Ja. Han vill särskilt Leffe väl och han liksom servar honom med, med goda snacks och, och bacon ja. och de har en så jävla fin dynamik och så. Visst, han har ljugit för honom. Och det, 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 det var det enda jag kunde tänka mig att Edvard av Selen tycker att mm. lögnen är värre än att ha ihjäl honom. Att han, att han liksom hittar på att han ska dö och då kan han lika gärna dö. För det ja. känner jag är lite sensmoralen, så här, alla där uppe, de blir ju inte ledsnare för att de får ju aldrig reda på att han lever. Men i nej. så fall, kunde, kunde, vi, kunde inte även vi få gå från, från länge och inte riktigt veta då? Ja. Att vi inte nej, men, hade fått scenen i bilen? Ja, nej men, och det är också, igen, om, om man ska ha, om det finns en huvudperson, mm. som det finns i Dennis, mm. En sån här typ av film, vill, du vill ju ha liksom ett avslut Jaha. där det typ så här. här är det avslutet. Mm. Det är liksom, och det är inte som att, det är inte som att Edward af inte vet om det här. Nej, han, nej. Har ju sett, han har ju sett alla dåliga Göta kanal. Ja, det har absolut. alla gjort. Ja, det är alla liksom, gjort ja. och, och, och andra liknande typen för den här, det är ju en klassisk filmtyp. Mm. Och den är också, presenteras ju på något sätt som liksom en actionkomedi för hela familjen. Mm -hmm. För det är liksom, den är, den släpptes på 25 december-utslotten. Ja, ja, det är det, någonting ja. alla ska gå på. Mm. Och jag tycker bara, jag kan inte släppa hur konstigt slut är. Nej, ja, inte, jag, inte jag heller. Sku, skulle, man, skulle man tycka att det var lättare ifall det inte var så uppenbart att blomman ljög om sin sjukdom? Även om vi fick följa med in i bilen. Alltså att, att man faktiskt trodde att han hade den här dödliga sjukdomen. Eller att han faktiskt hade den. Om, om man, jag tänker så här, om man hade den mm. och alla andra också var typ så här, fick gå fram till blomman och säga någonting. Och mm. sen skickar de ut mm. honom. Det hade ju varit svincoolt ja. om blomman också hade pratat om att han gillar Thelma och Louise och så vidare. Och att eh. han absolut inte ville, ville dö förvittrad. Utan han ville liksom go out with ja. a boom och så. Mm. Men det, det bara... Det, som sagt då det är få typ så här, slut, film, slut jag sett på sistone, särskilt tveksamt, mm. som förändrar filmen så mycket uh, som det här slutet gör. Ja. Nej, men, jag blev faktiskt genuint chockad, är väl, är väl dumt att säga, för att jag, man såg det komma, men jag, precis som du, jag väntade ju bara på att man skulle liksom se hur en dörr öppnades eller, eller sådär. Ja. Men när, när vi klipper in i bilen, då tänker jag, okej, okay, han, han, han kommer ju dö. Ja. Och, ja, ja. och om jag tyckte illa om filmen innan, så började jag säga, så här, ja, men det här är ju så här, jag tyckte om illa om filmen förutom vissa saker. Den här personen var en av de största anledningarna till att jag inte tyckte illa om filmen. Mm. Det, det, det är liksom som att stäba publiken lite grann. Ja men det, det, är, det är ofantligt konstigt. Ja. Alltså, och... Det är, eller, det är ofantligt konstigt, och sen slås jag också av att det är jättefascinerande om man tänker på Edward af som eh, regissör och eh, manusbearbetare, liksom manusförfattare. För jag, jag vill ju ha reda på vad tanken är. Ja. Liksom varför, varför, varför har du valt det här? Alltså, i filmen igenom så finns det ju aldrig någon riktig livsfara. Det känns ju aldrig som att någon kan dö på riktigt i filmen. Nej, ska vi, ska vi lite snabbt gå igenom det? För att de, mm. de pratar ju, alltså man får ju se ibland hur snabbt de kör. Det väl, jag tror det framförallt är elbilen vi får reda på att den går i 150. Ja, precis. Och Om och den inte går körs, ännu snabbare. Ja, och det körs ju... Det är mycket typ så här drönarshot. Jag tror vissa av de här är ganska mycket CGI. Mm. Eh, för att vissa saker känns väldigt konstigt. Ja. Men det, det är alltid fyra, fem bilar som mm. ligger ganska nära varandra. Mm. Och som åker liksom lite fram och tillbaka. Mm. Så man tror liksom att, ah, nu ska du försöka köra om. Men det verkar som att när någon har kört om så lyckas de inte av att köra iväg heller. Så alla ligger bara efter varandra och försöker köra om hela mm. tiden. Vilket måste vara jättejobbigt. Ja. Men vid vissa tillfällen så tar ju TT och puttar ut bilar. Mm. Och i vanliga fall skulle jag säga preja. Ja. Men eftersom det inte får några metallskador överhuvudtaget. Så vid ett tillfälle så tror jag det är Porsche-tjejen mm. som blir utputtad och kör in i liksom en lada eller ett hönshus. Ja. Och i någonting som till exempel i Göta kanal. Mm. Så det som händer i dem är att det blir en alldeles för stor explosion. Ja. Det som händer i den här det är att bilen bara stannar på tio minuter ja, och hon slår på ratten och är Fan, förbannad. ratten ja. Och det verkar som att då är bilen paj. Och det är samma med eh, Charlie. Charlie. Mm. Du måste bromsa in och snurra runt. Mm. Fan, nu är bilen paj. Ja, och det är, och det är likadant i, liksom, i första scenen där när, när Dennis och, och Tove, eller vad hon heter, eh, ja. när, när de, snurra, de, de snurrar ju runt och hamnar liksom på biltaket. Och jag menar, även om, om det här är snabba bilar, så är ju ingen av de här... Man, det ser, vi får inte förklara att det i alla fall, och det ser ju inte ut som det, som att de har förstärkt kaross och sånt där. Så att nej, de, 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 de har ju ingen roll-cage, nej, in, nej, ingenting sånt. Vilket gör att allting sånt är fullständigt livsfarligt. Mm. Och, och det de, de filmas ju på ett sätt som att... Vi ska tro att de kör snabbt. Den enda gången det inte, de inte gör det, mm. det är när Dennis ska hoppa över äh, den här elven, mm. Då kör de istället typ så här slow mo. <laughs> för att det, jag antar att man inte ska se hur långsamt den här bilen egentligen kör. Precis. Men jag tycker att det syns med tanke på att det kommer ju massor med damm mm. och sådana saker. Så det ser mest, man är typ så här okej okay, men du kör ganska långsamt. Oh. För att du ska kunna och, hinna stanna innan hoppet när vi går ja, till CGI. Ja, för att det är verkligen typ så här. Det här. De har inte hoppat <här> Det här bilen. Det är ju typ så här. Det här gänget har inte typ såhär en huvudbil för varje resare och sen två stuntbilar. Nix. <här> så att det är bara... Det, det faktum att alla bilarna efter ett race från Jo upp till Gällivare, mm -hmm. där de har kört snabbt på skogsvägar. De har eh, prejat varandra lite. Det enda som bilarna har råkat ut för, det är att de har blivit lite dammiga. Ja. Det är... Alltså det blev så, så pass på en nivå att jag liksom började ifrågasätta vad i vad för slags värld är det här? För det här är ju inte en riktig värld. Alltså det, så, det känns nästan Nej. som att det är liksom... Det är nästan... Det är, det, är, det är nästan barnfilm och, och så pass mycket så att det, liksom, det, det är live action, men alla ska vara som tecknade figurer. Alltså bilarna och personerna är som tecknade. Man går igenom den här och man kan till och med i tecknad film kan man ju krascha en bil i scen 1 ja. och scen 2 så är den hel igen. Liksom. Det, är lite, ja. det är lite den känslan i det här. Nej, och det är det som gör hela, hela den här scenen när Dennis Billy Pie mm. och Hanna äh, lyckas fixa den. <laughs> Så är man typ såhär, jag kan ingenting om bilmotorer. Men jag har svårt att tro att just den här... Ja. Ändrar, flyttar den här pluggen hit istället. Löser ett problem när bilen har stannat för att någon har slängt typ så här vattendunkar under hjulen. Precis, de får ju två dunkar som fastnar under hjulet. Ja. Vilket heller inte påverkar karossen för fem öre. Utan det räcker Nej. med oss, Den här ska ju inte kopplas här. Det, är så här. det var aldrig det som var problemet. Att, att någonting var felkopplat i bilen. Ni har kraschat. Nej. Ja, och det, uh, det... Allt det där är jätte... Och det, det är också typ så här... Det, det som jag tycker gör det ännu mer förvirrande är att vissa saker som de har valt och gör, verkar valt att göra lite mer fysiskt, mm. då blir det istället klafffel på vägarna. Har du tänkt på det? Ja. Det går väldigt ofta från att vara typ så här... ja men nu är det enkelfiligt. Mm. nu är det trefiligt. Ja, jag vet. Mm. Som att den här... När Polisbilen kör ju under den här lastbilen vid ett tillfälle. Mm. För att lastbilen får sladd och ställer sig på tvären. Polisbilen kan inte stanna Nej. eller svänga. Utan den kör bara under och då blir av med taket. Mm. Och det går från att vara liksom, vad är det? Två filer, en i vardera riktning. Mm. Till att istället stå på någon typ av typ så här flygplans, flygplatslandningsbana ja, eller något sånt som är minstonde fyra filer bred. Och sen så har de reaction shots på det och jag vet, jag, jag känner, eller jag känner åtminstone till, det är, äh, jag har jobbat med vissa av de här studiosen som har gjort VFX mm. för de, de är bra på att göra VFX, det är bra VFX i den här filmen. Ja, ja. Det är, så att och då blir det så konstigt också när det, är, när det fortfarande är såna här klafffel Det känns nästan som att de inte bryr sig. De vill bara såhär, ja ah, men det ska, det ska bara se coolt ut sen. Det behöver inte se, det, är liksom, det, ja. Men, ja, och, ja. Det är, vill man att det ska se coolt, det som är, det, jag, det som blir jag tycker det är frustrerande, egentligen med den här, med den här är att, okej, okay, ni har tagit ett Manusförlaga från en framgångsrik film mm. i Norge. Mm. Uh, men sen så har ni gett det till en person som uppenbarligen inte har någon erfarenhet av att göra actionscener överhuvudtaget. Inget det Edvard af har gjort tidigare. Och säga vad man vill om hans... Uh, Thomas, Vad fan är den heter? Den heter En del, en del, av, del mitt av mitt hjärta. Ja. Det, är liksom, det är ju någonting som uppenbarligen Edvard af har gjort tidigare. Ja. Han, har, han har mycket scen, mm. han har mycket musikal mm. och sådana saker. Och det här är en jukeboxmusikal Fine, ja. mm. jag förstår vad yep. man gör. Det. Han har till och med jobbat med Thomas Ledin mm. tidigare. Jag har läst hans sidan så nu har jag koll på det här. Mm. Men att då... Sen var det typ såhär, du ska göra ett sista race. Man är, man, mannen har... Kan uppenbarligen inte filma action, för det är samma sak som du säger. Jättemycket drönarshot. Mm. Alltid samma drönarshot. Ja, jo men så är det ju. Och... Ska jag fortsätta <laughs> Klaga, apropå mm. att ja, det som är. Det jag tycker är genuint eh, konstigt också att vi får ju sån här, vi visar ju vart kartan ibland och man är typ såhär, oh nu kommer de åka förbi Gävle, ja. oh nu kommer de åka förbi liksom, Gällivare. Mm. Får vi några typ så här eh, lokala landmarks på en cool typ drönarshot när de här bilarna bara kör förbi? Vi får Nej. en. Vi får en. Vi, ja, vi, hör, hör, vi får en. Höga, hö höga ja. Vilket jag den tycker jag de dessutom slarvar bort lite grann. Om de ja. ändå ska lägga tid på coola CGI-drönargrejer, så gör det där då. Ja, nej men, det är verkligen typ så att jag förstår, jag förstår inte. Men det, kanske, det leder mig till den andra saken jag egentligen ville prata om just med vad ska man säga, rallyfilmer. Mm -hmm, den här typen mm, av film. Mm. För jag skulle säga att min förväntning var att det här skulle vara något åt hållet, till exempel, en Göta kanal, mm, eller liksom mm. en uh, typ såhär 'Cannonball Run' mm. för att ta mm. en amerikansk mm. film. Uh, men den, den saknar ju den grundläggande premissen där att du ska ta dig från en plats till ett slutmål. Mm. Alla kör samma väg. Ja. Ingen använder sig av typ såhär Google Maps <laughs> eller kolla på en karta. Och ibland pratar de om att kolla på en karta och mm. då har Dennis en typ så här gammal papperskarta ja. som han ska le leta genvägar på. Mm. Vilket gör typ så här: varför skulle du hitta en genväg på en papperskarta? Alla har väl den för det ja. första. Men, för, så jag trodde ju att när man kom in i att det skulle vara typ såhär, ja men alla ska åka, men folk kommer välja lite olika vägar. Mm. Man kanske måste göra något liksom på vägen som till exempel, och sen att det blir såna här saker som att, ja men jag har jag toppen bensin här. Eller något sånt annat sånt dumt. Vi måste slänga ut saker. Nej, nej. Alla kör bara samma väg. Det är jättetråkigt. Och det betyder också att de flesta av de här förarna har ju inga karaktärsdrag överhuvudtaget egentligen. För de sitter bara i bilarna yeah. och pratar med varandra. Mm. Och det funkar för typ så här TT. För han har en kartläsare. De kan ha uh, de kan ha en jargong. Ja. Det har de. Mm. Den tycker jag, den är oftast Ganska tråkig, inte så spännande. Jonas Karlsson har inte särskilt mycket att jobba med. Nej, och hans motspelare har fått en catchphrase som ja. överanvänds så in i helvete. Eh, mm. Vilket är lite uh, synd. Jajamensan. Mm. Mm. <laughs> Det är då catchphrase. Ja, ja. Mm. Uh, uh, men de andra deltagarna som är med, som Porsche-tjejen, mm. Charlie mm. och typ såhär Steffe tror jag det är. Och det är några till. Det är också konstigt att de är alldeles för få. De är ganska många i början, när de ska åka. Men det blir jättefå ja. jättesnabbt. Mm. De, får, de har ju absolut ingenting att jobba med. De Nix. kan inte ens få en liksom så här kort, rolig scen. För att... Vissa av vissa av de här korta scenerna, när man får med till exempel Per Fritzell och Carina Lidbom när eh, Malin man eller Tove då, mm. snor bilen. Typ såhär. Det är, men det är skärmigt ja, Men det är visst. typ så här, det behöver inte vara Tove. Nej, det skulle nej, nej. kunna vara liksom... Det skulle, skulle kunna, vara kunna vara kanotmannen i, i Göta kanal. Ja, Återkommande men, familj som hela tiden hamnar på något sätt där. Och så är det de två som har roliga kommentarer kring det. Ja. Så att inget av det här finns, utan det är bara man ska bli typ så här pepp av Väldigt dåligt filmat bilrace. Sen så tycker jag det är konstigt, och det kanske har med att det bygger på en förlaga att göra, men vi har ju mm. våran tradition som... För jag tror att det är många som tror att det här är en Göta kanal eller något liknande. Ja. Och Problemet den här har, för den är precis, -kanal är precis lika töntig, lika liksom såhär... Mm. Ja, allting känns lite på låtsas, men den ja. har stakes. Det, det är ja. saker som står på spel, vilket den här filmen fullständigt saknar. Och jag, jag den försöker ju säga liksom, ja, men dottern får inte får åka på det här reset. Men det är så Men hon är 17 år. Det är, så här, det är ingenting som egentligen står på spel. Nej. Vi, och jag menar TT och Dennis eh, liksom 13-13-grej Den betyder heller ingenting. För att Dennis vinner över TT hela tiden eftersom han hela tiden får honom att, att liksom känna sig och, och uppfattas som jävligt dum och töntig. Från först, ja, men... liksom, Han känns aldrig, aldrig särskilt rädd för TT. Nej, plus att vi, det slutar ju vara en konflikt när TT erkänner ja. att han har saboterat honom. Och det fucking fortfarande står 13-13. <laughs> Det, det, det är liksom, och alla andra är typ såhär, nej men du kan ju inte sabba bromsar. Så att alla vet om det mm, här mm. och på något sätt ska det bli en katalysator för att de måste vinna. För det är också så att vi får reda på i början att det enda du vinner det är ett så här symboliskt pris. Alla mm. som är med måste betala 100 kronor. Mm. Och, och det är därför det är för vi lite. spelar det klippet. Det är klippet också dumt. Till, ja, vi spelar ju det klippet ja. i slutet när han fick reda på att typ du får inte vara med, nej men då kan ju inte du vinna. Ja. Sådana saker. Så det, det, finns, det finns inga stakes. Det finns för få karaktärer. Mm. De sitter för mycket i bilar. Ja. Och, de får, och, inte för den som men det är jättedåliga stunts. Är det, alltså... Ja, ja, visst. Ja. Och, in, och, för att ta upp det här med... För det är, jag tror att det här är ett problem med... Uh, med att man tar Burning 1 och Burning 2 mm. För att som jag har fattat utifrån trailern Så att det här kan mycket väl vara fel, för jag har inte läst på mer än så Så i Burning 1 så är dottern mycket yngre mm -hmm. eh, Hon kanske är runt 12 Oj eh, Och, nej men och, så att Han ska göra det här street racet Men han måste ta hand om sin dotter, mm. så han tar med sig sin dotter Ah, bättre Ja, och i tvåan Då har en dotter vuxit upp mm. och nu ska hon åka med den här, and, den här andra Charlie som har varit inne i hans mack och varit typ såhär, jag vill köpa kontor med jordgubbssmak. Mm. Mm -hmm, och mm. därför finns det någon anledning att åka. Plus att de åker till coolare ställen. De åker från Oslo hela vägen upp till Nordkap. Ja, och i snick, tvåan så ska de snick. åka in i Ryssland. Oh. Ska de till Murmansk. Fan. Mycket coolare grejer. Det är faktiskt någonting jag saknar i den här. Du var nog inne på det också. Med, och Det är där man ska, kan skapa karaktärsbygge också. Och Det är en, en, en tvådelad. Jag tycker att även om filmen försöker få att låta som att det är långt mellan Jo och Gällivare så tycker mm. jag att det går för snabbt. Det går jättesnabbt. Det, går, alltså det, det är så här... Redan liksom första delsträckan så känns det som att de, har, de är nästan, nästan framme. Det är inte alls ja, långt kvar. Nej, de åker genom, de åker igenom, äh, typ såhär större delen, inte större delen av men de åker genom Sve, land Götaland ja. äh, och Svealand, supersnabbt. Ja. Sen, och det gör också att, och det här är väl lite det här med att de inte är några, typ såhär lokala, äh, typ såhär, ja, ja, ja. Allting är typ här. titta nu är vi i fina Norrland. Ja, visst. Om man är visst. typ såhär, det är, jätt, är jättetjusigt, det är jättesnyggt, men det, det behövs mer progression. Ja. Det är också jättekonstigt att de, tar sig snabbt genom den delen av Sverige där det antagligen är mest bilar på vägarna. men och det är alltid bilfritt i stort sett. Det är alltid, ja. alltid tomma vägar. Och det var det jag skulle komma till, att, att då ha tomma vägar om man har ett race som är så pass långt kanske kräver att du måste köra på vissa tider när det är mindre trafik, mindre, mindre risk att åka fast för snuten, vilket ja. gör att du måste ha fler pitstops. För jag uppskattade det de hade när de åkte ja. till den här, där alla samlas och man får reda på hur det ligger till i tävlingen och så här. Hade man haft fyra sådana för att de måste åka på natten, så Då hade vi kunnat haft karaktärsbygge och vi hade också kunnat få reda på så här, vad är, hur, hur ligger folk till, när startar den, eh, man kan ha scener när, när TT försöker göra det ena eller andra. Alltså, allt sånt där töntigt som vi hade klagat på också. Men vi hade åtminstone, det hade åtminstone varit någon, någonting mer än det, det vi får i det här. För Jag, jag saknar väldigt mycket, väldigt mycket i det här. Jag saknar det här puttinuttiga. Mm. Men det, det, det som är så konstigt är att vissa av de här bilarna mm. har liksom de, de här tydliga quirky karaktärerna. Mm. Du har äh, Leffe och Blomman, mm. ja, mysiga goa gubbar. Du har, har TT, du har Dennis. Mm. Sen har du den Sen den här här killen, har de, ja, killen som ligger längst bak hela tiden och, och ska ja. göra så här Det är också en, en, en sån här karaktär. Ja, och, det, men, och Johan Glans, mm. elbilskille. Visst, det är, i, I den här typen av film så är ju det en toppen karaktär mm. Men han får, ju inte, han får ju inte köra bil. Han får ju bara köra bil halvvägs för sen så kan ju inte han laddas bland blir han tagen av polisen. Så får han åka med polisen istället. Apropos Vilket... saker som inte får någon uppföljning. Det, det hintas om att han och polisen börjar få en liten connection. För de gillar båda ja. två eh, eh, Snabba Cash. Eh, hon ja. gillar tvåan, han gillar trean. Och, ja. och det finns även en scen när han frågar henne om, eller nej, när han talar om för henne att han är singel. Och hon är lite ja. så här. Eh, det är bara, hmm. det, är också, det, är, det är också fascinerande att den här filmen gör sig rolig över väldigt lite saker. <laughs> förutom snabba cash. För Det ska för, vara så att det är töntigt att gilla Snabba Cash. Ja, för de, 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 spelar ju, de spelar ju upp någonting som jag antar ska vara typ så här ljudbok. Ja. Som jag antar inte Nej, det är, är typ från någon från av filmen. Snabba Cash. Det är från filmen, typ. Men är det från filmen eller är det en pastisch av filmen? För jag har varken läst eller sett. Det är nog i alla fall någon som, är, som pratar väldigt likt en av huvudrollerna ja. i filmen. Så. Men, alltså, ja. ja. Det, det är också typ så här, den här är... Den är en timme och 50 minuter. Mm. Och den är ganska snabb i det den gör. Den går att titta på. Mm. Det är bara det att de har lagt jätte, jättemycket tid på de här bichlarna mm. som bara åker fram och tillbaka. Där ingenting händer. Och det är ytterligare en grej. Om man gör det, då ska man ett, mm. som du har varit inne på, vara duktig på, på bilrace-scener. Det ska också kännas då att om man är duktig på bilar i scener, att det här är då, om du har så mycket, så mycket åka bilscener, då ska du väl locka en publik som gillar sånt. Och ja. det känner jag att det här är ju inte en, en film för folk som gillar att kolla på bilar som åker snabbt. Nej, för att den blandar också väldigt mycket olika bilar. Ja. Uh, och, det har vi inte, jag tror inte vi har sagt det, men Både TT och Dennis mm. har samma bil för 17 år sedan mm. som de har i det här racet. Och det är fortfarande de två bästa bilarna. Ja, jag vet. Det är, det är roligt. Ä uh, ja. Ja, det... Sen är det ju också så här, om vi säger så här, actiondelen misslyckas, misslyckas det med. Mm. Då går vi över till att det är en actionkomedi och där ja. har jag också problem för att den försöker väldigt, väldigt mycket. Men det är någonting som inte stämmer med, med komedi. Det ska vara lite, lite slapstick eller snabba kommentarer eller lite så här dråpliga ja. situationer. Men det känns som att det är någonting som är fel med tajmingen så att innan punchen kommer. Har jag tröttnat på skämtet? Eller har jag känt så här, ja men jag vet ju vad som kommer, det här har jag sett i mm. det här och det här och det här. Så att all, alla skämt faller typ superplatt. Nästan mm. så, det blir liksom lite skämskudde på, på alla skämt. Ja, nej men... Det, ja, det är typ... Det finns ett skämt som jag tycker var, Som typ så här, där timingen funkade som, som faktiskt landade. Mm. Och det är... För det, är, uh, Johan Karlssons karaktär TT, mm. han har på sig en typ såhär uh, Läder, racingjacka, han har typ såhär bandana mm. och kan ha snabba glasögon mm. uh, De klaffelar de här glasögonen ja, jätteofta, vilket så. är skoj De uh, väldigt mycket i den här filmen ja, Men han är ju typ såhär, han ska vara cool mm. Och då blir ju oftast, då ska ju humorn vara att de andra säger saker som gör att han framstår som töntig istället ja. mm. Och det händer nästan aldrig uh, men vid, vid den här konfrontationen i rävgrytet så misslyckas han med att säga ”If you don’t like the heat stay out of the kitchen”. Just det, just till det. att säga ”If you don’t like the kitchen stay out of the kitchen”. Yep. Det är ett ja, roligt det, det, skämt. Men det är också... Det är för att, vilket de förstör genom att han gör ett likadant där han trasslar till ytterligare en sägning. Ja. Mm. Men, och, och det är som sagt, igen, det är för att Jonas Karlsson har jättelite att jobba ja. med. Överlag, för det, det är också en punkt jag har med liksom skådespeleriet, sen är skådespeleriet jävligt stolpigt. Det är liksom, till exempel relationen mellan, mellan dotter och pappa, som ska vara lite mm. så här fin, de klarar, när de har vunnit, så klarar de inte ens av att ha så mycket kemi, så att de kan spela glada mot varandra. Nej. Det är lite så här, de står och tittar på det ja, Jaha, ja. Alltså, ja det fruktansvärt. Alltså, vissa scener är så jävla stolpiga. Så det är skönt, ytterligare ett, ett, en anledning till att det är skönt att ha Leffe och Blomman. Som, som ja. är så här, ja, men här, vi kan luta, luta oss tillbaka på att de har åtminstone kemi med varandra. Det, det ja, men, känns och... som att även om manuset är dåligt så kan de framföra det som att de, de menar det. De är de, mm. de, de, har, är de här karaktärerna. Ja, och det är väl typ så här de har ju antagligen satt dem i, eller jag vet ju all, att allt det här i, in, när de är filmat inne i bilarna mm. har ju de varit på en soundstage ja, ja, visst, och visst, gjort. Visst. Det är, och det är, bra, uh, bra maskat och greenscreen ja, ja, och så ja, ja. Jättesnyggt. Mm. Det är det lättaste man kan här. göra, Greenscreen ja. i bil, det är skitenkelt. Men, uh, det är ju, det är typ så här, är till, de, för att vara en typ så här vad fan heter det? Inte genrefilm utan en ja, Jag har tappat ordet mm. Men det är typ så här. När, när de får sitta tillsammans Då, kan, då händer det ju lite saker ibland jag mm. uh, typ David Hellenius han har ju olika personer i bilen Han har inte så mycket att jobba med Tycker inte han är så rolig till att börja med Han ska nej. ju vara mys, mysig här och ja. det, typ, han, han är typ ska han vara men det, ja. Ja. Mm. Uh, men det är samma sak när väl Jonas Karlsson och och, uh, vad är det där? Det är, är det Stefan Steffa. mm. ja, Ola Forssmed. Det finns, det finns en annan scen när de uh, när, när de spelar musik. Ja, just det. Och så, och så sjunger de med. Uh, och det är också typ så här. det är ganska, det är ganska bra. Mm. För det är lite, det är lite typ såhär genreaktigt. Det som gör det hela konstigt sen är att det är alltså två personer som sitter och sjunger med i en romantisk ballad. Uh, Always on my mind. Mm. Uh, men sen så väljer de att klippa till de andra som åker. Eh, både polis och alla de andra förarna. Mm. Vilket vi vet inte lyssnar på den här Nej. musiken. Men de uppför sig som att de lyssnar på den. Ja. Och, vilket mm. förstör ett typ, så här, ganska roligt skämt. För det man skulle kunna göra är ju att någon annan åker upp till dem. Och bara kollar in utifrån och ser att de sjunger med. Man, är, man inte hör någonting. Mm. För det är det uppenbara gäget. Sen behöver man ju såklart inte göra det uppenbara gäget. Det ska man inte alltid göra. Men det känns som att det är mycket sådana saker. Och istället väljer man typ såhär, nu ska vi göra det här till ett nice moment. Sen så tycker jag att det finns en annan grej som är lite konstig med den scenen. För jag, jag gillar mm. den också. Jag tycker det är kul. Jag tycker att det är tillräckligt bjussigt. Jag reagerar mm. också på att det känns som att de andra ska, ska lyssna på samma låt. Men när TT, Jonas Carlssons karaktär, börjar ta kameran, mm. då undrar jag var, varför då? För det här är inte en musikalfilm, så man behöver Nej. inte göra ett musikalnummer i den här filmen, utan man kan faktiskt låta det bara vara att de två har ett moment. Varför ja. åker vi bredvid och Jonas Karlsson ser kameran och tre, fyra gånger kör sång, sången in i kameran, alltså rakt in. Oförklarligt. Det är jättekonstigt. Ja. Det är verkligen jättekonstigt. Mm. Mm. Eh, och när vi ändå pratar om musik. Ja. För pratar jag pratar ju om det här med så här, vad är det här för genre? Vem riktar den sig till? Mm. Ho ja. Ja. Får göra två eller tre låtar? Ja, jag tror de får göra minst, Det är åtminstone två. Mm. De har ju slut eftertextlåten och sen så har de åtminstone en till. Och då tänker jag hoja, lite så här epa-dunk-genre, mm. fast egentligen inte, men de liksom klumpas ihop med det. Ja. Det är väl inte heller rätt målgrupp, eller är det det? Nej, alltså... För då, då tycker jag mer, liksom då skulle det mer vara åt kanske raggarbilshållet eller, eller lite bonnigare åtminstone. För det är ju ja, det Hoojas garvar åt, liksom, eller gör ja, sig gör narr av. Jag har uh, jag Skrattat mig fram till eftertexterna på mm, musik. Mm. Och det säger väl ganska mycket om hur spretig den här filmen är. Mm. För, det, det de, det de listar för det de listar då, mm. det är uh, uh, först en, Uh, spa, uh, en Bach... Uh, ja, det är han, qigong-killen uh, eller, nej, eller uh, nej, det är, är Tesla-killen. Uh. Uh, uh, sen så är det Double Nature, mm. framfört av Mustache Ja. Uh, mm. I Can Jive med Jerry Williams. <laughs> uh, mustache, Jerry Williams. Vi, liksom, vi har en tydlig, vad ska man säga, epa... Mm. Ja, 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 eller raggare. Raggar, uh, uh, uh. Veteranbilsmålgrupp. Mm. Och där på det har vi också gasen i botten med Eddie Medusa Mm. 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 Bara det liksom. Ja. Och sen så har vi som sagt var den här U vi pratar om. Mm. Uh, som så. Och sen så är det, går det bra? Och flyga som en ripa av Hoya. Av mordhund Hoja. Ja, Hoja hund, framförd av Hoya. Mm. Det är de som listas. Det är en... Uh... Det, det, det är en sån märklig mix. Det känns också som att allting in, jag vet inte om det är stolpe ut, men det, den känns lite för placerad. Det, det slog mig nu också att uh, Charlie mm. är, är, har, han är 19, mm. han har en skitdyr sportbil. Ja, jag vet. Uh, och det är, som, det är inga EPA-kids med, Nej. det borde vara EPA-kids med. Mm. Inte som åker EPA då, men som är liksom, börjar med att åka EPA och sen är bilintresserad och mm. kör omkring i någon typ såhär. Som så här, kan mecka lite... och som kan köra bil. Precis! Ja. ja. och de behöver inte ens, de kanske inte ens, de kanske bara sitter i sidan eller de träffar på dem. Det är samma när de fan kommer till Rävgrytet så är det ju typ så här. Det är var, motorcykelgäng. Som, ja. Det, vart är alla, vart är alla EPA-kids någonstans? Och, Jag är upprörd. Och sen är det så här, <laughs> skulle ett motorcykelgäng vilja att personer med dyra bilar kommer till dem. Det, känns, alltså det är också så att det är helt fel. Det är helt fel. Det är jättekonstigt. Det hade gjort varit... Inte för var den som är den. Men de skulle ju bara checkat in på typ så här Dragon Gate Hotel. Ja. för typ så här... J Jävle. Ja, för det är så här konstigt ställe. Jag, jag håller med. Jag håller helt med. Apropå Charlie. Och det, finns säkert, och det finns säkert flera sådana. Ja, prata om Charlie. Jag tycker... Jag tycker synd om... Det är väl, vad heter han? Jag se vad Han heter, den ja, heter men, Malte Gårdinger. Ja, det är alltså Gårdingers son. Så han ska mm. ju bara vara snygga killen. Han får ju nästan inte en enda replik. Utan han får ju bara reaktionsbilder. Där han ska se lite snygg och lite finurlig ja. ut. Vilket gör honom fruktansvärt jobbig att titta på. Alltså, alltså, för att han ja. gör det ju inte särskilt övertygande. Det, det, det syns ju att så här, det, här är ju, det här är ju ett kändisbarn som har fått vara med mm. i den här filmen för att han är och, nästan lika snygg som sin pappa, Pontus. Mm. Eh, så jag, jag förstår inte riktigt poängen med hans karaktär, förutom att han ska vara någon form av katalysator för dottern, som egentligen inte behövs. Eftersom det hade gått att lösa på så många andra sätt. Det är, det är också jättekonstigt eftersom man får för lite tid. För att han skulle, när man börjar titta på filmen mm. så får man intrycket av att han är typ så här. ja men dottern är bilintresserad, mm. hennes pappa vill inte stödja det på något sätt för han är frånvarande. Så hon har, hon har dragits till den här killen mm. i som mm. är intresserad av bilar. precis uh, men sen så får vi den här konstiga, eller den är inte konstig så, men man får den här scenen där man är typ så här. när han går in och ska köpa kondomer. Mm. Och man blir typ så här. okej okay, men, för, är, har han bara med henne för han vill försöka få henne i säng? För att senare i, i rävgrytet så blir han ju direkt uppraggad mm. och upphånglad av mm. den här andra tjejen. Men att han skulle vara någon typ av player eller att han bara vill ligga har inte framgått Nej. överhuvudtaget. Nej. Han, vill han har bara velat köra bil tidigare mm. och det är en mycket tydligare anledning till att Hanna skulle vara intresserad av honom. Mm. Än, än något annat. Sen så tycker jag, jag vet inte hur det är i Norge, men i Sverige funkar inte grejen med kondomer när Nej. tjejen är 17 år. För att tjejer som är i ett förhållande när de är 17 år ligger och de flesta föräldrar är helt okej okay med det. För att man är, man är 17 år. Ja, jag, jag tycker... Alltså det är det, inte en grej i Sverige, det är en grej i USA, det är därifrån vi har tagit det, att, att ja. liksom det, det ska vara lite jobbigt på något sätt. Men, men, men det stämmer men det, inte här. Nej, men det, är också, det gör ju hela den här grejen med att föräldrarna måste jaga efter henne mm. i början, är ju också väldigt konstigt. Ja. Alltså, Typ så här, jag förstår fullständigt som förälder att man inte vill att ens 17-åring ska vara med i ett olagligt street race. Mm. Men det är ett olagligt street race där föräldrarna känner typ alla andra deltagare. <laughs> Exakt. Och det, det är ett så konstigt sätt att typ så här lösa problematiken på. Ja. Jag följer efter så att jag kan övertala henne sen. När de i början har försökt övertala henne mm. innan de åker iväg och ja. hon har sagt nej. Mm. Uh, och det blir hela lite... Unket, för jag tänker att om man verkligen inte vill mm. så är man inte då föräldern som är typ så här hej, um, mm. min uh, 17-åriga tjej, uh, hennes 19-åriga pojkvän har dragit med henne i ett olagligt street race. Mm. de ska åka till Gällivare, kan ni hjälpa oss polisen? Korrekt. Förlåt, jag kan inte göra så här i videopodden längre när jag håller upp tumme och finger. För det förstår inte Nej E. Så jag byter till handflata ja, Eller bara skriver ett mm. sms, hej polisen. Ja. Ja. Nej, men, det är jättekonstigt. Mm. Ja. Mm. Uh, vi kan säkert sitta och fortsätta gnälla. Uh, mm. Men vi behöver inte det Sebastian. Nej, det behöver vi absolut inte. Uh, det vi däremot behöver, det är det här. Hollywood Remake. mm, Featuring Day. Det vet du. Eh, ja, då kanske jag ska eh, se vad jag har kommit på. Ja. Eftersom... Dennis. Vin Diesel. Nej, jag gick inte dit. Nej, <laughs> vad bra. Jag, jag hade lite problem och så tänkte jag så här... men vänta nu här. Här finns det ju... Det finns ju ändå någonting i den här filmen som man skulle kunna göra cool. Ja. Så istället för att gå på liksom samma spår när den här ska, liksom, och det kanske är den norska varianten som, som adapteras och inte den svenska eller någonting, eller så är det bara en inspirerad utav. Men den som tar det under sina vingar är, mm. och gör det här dialogbaserat så det bara står härliga till, det är Quentin Tarantino. Eh, ja. som, som, som gör filmen Turn right, som är roligt att man ska, rätt eller fel, eh, eller rakt eller så. Mm. Eh, så, so. yeah. vi har en, en drös av skådespelare. Okej, okay. okej. Okay. Vi, ja, vi har Dennis, Hanna, Tove, TT, Klas, eh, Klas Bengtsson, Blomman. Vadå Klas Bengtsson? Ja, vadå Klas Bengtsson? Jo, ja, det, jo det, det, Johan. Johan Blomman, det det. Leffe, Steffe, Charlie och Mörk. Jävlar. Ja, jag vet. Okay. Ja, mm. det, man kommer inte ihåg någon av de här karaktärerna. Nej. Det, ta dem i vilken ordning du vill. Ja, jag går nerifrån och upp. Och så kommer jag förklara ja. vem karaktären är för de som inte mm. minns. Mörk, polisen. Mm. Poli ja. Spelas av en stenhård Lucy Liu. Ja. Mm. Eh, Charlie. Mm. Unga snygga killen. Mm. Spelas av en supersnygg Timothy Chalamet. Mm. Steffe. Mm. Steffe. Steffe. Det är alltså Det. killen som åker med TT. Precis. Spelas. Eller förlåt. Jajamän. Ja. <laughs> Spelas av en stenhård Tim Roth. Mm. Leffe och Blomman. Ja. John Travolta. Samuel L Jackson. <laughs> <laughs> ja. mm. mm -hmm. Klaus Bengtsson. Ja. Eh, Damien Lewis. Vet, okay. vet du vem det är? Eh, inte på raka arm. Eh, känd från eh, vad fan hette, Homeland. Det är han som är, är killen i Homeland. Okej. Okay. Mm. Jonas Karlsson, TT. En mm. stenhård, självsäker Leonardo DiCaprio. Mm, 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 mm. Tove. En ja. supercool och snygg, eh, kanske Mikey, Mickey Madison, Mickey Madison. Du känner igen henne om du ser en bild. Jag orkar inte tala om okay. vad hon var. Nej. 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 Jag kan säga en Tarantino-film hon har varit med i. Den ja. senaste. <laughs> <laughs> Once upon a time in Hollywood, eller vad fan heter den? Den som jag inte orkar se klart. Mm, så heter den. Mm. den som inte är Anders. Eh, vart var vi? Tove. Tog vi. Ja. Mm. Hanna. Fan, jag bytte plats på Hanna och Tove ser jag nu. Okej. Okay. Hanna skulle spelas av, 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 uh, Mickey Madison, eftersom hon är ung. Ja. Mm. Och Tove ska spelas av uh, Margot Robbie. Ja. Och Dennis, genvägen Gunnarsson, en supersnygg, mm. vem tror du? Nej, jag vågar inte gissa. Jo, gissa. Nej, då måste jag komma på något, och det har jag inte gjort. Jag har varit fullt upptagen med att klura ut vem Mickey Madison är. Nu vet jag vem man är. Hon är med i Mm. Ja, det är hon. Nej, det är det är Nej, Nej äh, hon är med i... det, hon, är inte, hon är inte med i Andor. Hon är med i Scream däremot. Hon är med i ganska mycket. Ja. Dennis, Genvägen, Gunnarsson. Mm. Brad Pitt. Mm. Okej. Kan du tänka dig vilken jävla rökare det här skulle vara? Ja, de har ju åtminstone tid att snacka med tanke på hur mycket de sitter i de här bilarna. Och jag menar, om det är någon som kan liksom låtsas göra racing coolt på ett annorlunda sätt. Jag har för mig att det är ganska, det är ganska bra uh, uh, scener i Death Proof. Ja, det, jo, men det är det ju. Det är det ju. Alltså, och jag menar, att, action, action kan, kan karln. Ja, uh, Nej, men det var, väl, det var väl jättetrevligt, Sebastian. Turn right. Ja, mm? turn right. Mm. Toppen. Uh, Många ja. spelare. Jaha, du, nu är vi vid den här tidpunkten att vi kommer inte ha en del efter delen. Nej, uh, det kommer vi inte ha för att vi har inget mer uh, att berätta om. Så att, uh, vi ska väl, innan vi säger det vi brukar säga, så mm. ska vi säga tack för att ni har lyssnat den här säsongen. Jajamän. Vi uppskattar alla kommentarer och glada tillrop både på Facebook och Instagram. Det gör vi, fortsätt, uh, fortsätt dela, gilla och sånt här. Mm. Jag kan också avslöja att jag visade Scorched Heat för några vänner som inte hade sett den mm. uh, förra veckan. Yep. Såg uh, du den, håller... om den också? Du såg ja, om jamen. den också? Ja. Alltså, den är... jag, jag var osäker mm. innan om den skulle liksom... Är den bra eller var den bara bra då? Nej, den är bra. Ah. Den, är... Den, har, den har så mycket att ge, så om ni inte har sett Scorched Heat Googla genom internet tills ni hittar den. Den mm. finns där ute. Mm. Jag har till och med hittat en bättre kopia sen vi såg den första gången. Oh. På internet. På någon sån här riktigt skum. <laughs> sån här Wordpress-blogg. <laughs> det, det. det är värt det. Det är värt det. Det är också värt att ta en liten paus och bara ha semester och mysa. Vilket mm. vi vill att, att ni ska göra. Och har vi tur så kanske jag och Anders får till något under sommaren. Så vi kan gå igång ja. med, med höstsäsongen på 250. Ja, och eh, jag skulle tro att höstsäsongen brukar ju komma igång i slutet av augusti, början av september. Det kommer så nog att, vara så i år också. Det tror jag också. Mm. Uh, för vi behö man behöver en liten paus. Mm. Uh, det kommer kännas konstigt, mm. men också lite skönt. Ja, det är så som det brukar vara. Men, ja. men med det sagt så tycker jag att eh, vi hade i alla fall tur med podden. Ja, den var bra. För att vara svensk sommar.